Så var det ju. Och nu tar vi titta på målen då förstås, som vi hade ikväll. Och då såg det ut på det här sättet. Det var ju kontringsinledningen på André Anderssons dragningar. Ja, lysande. Jobbig start för Mullsjö och sen kommer den igen. Ja, Holmer gräver fram bollen, spelar Johansson. 2-0. Och Alroth som lyckades få fast bollen på något märkligt sätt. Det var ju powerplay här och mål av Kjellsson. Ja, det var ju en Alroths mål helt och hållet. Mm. Och det blev också sen 4-0, André Anderssons andra mål i matchen. Peter van Keppel då, stolpe in här till reducerade ju då, 4-1. Ja, en av få gånger där Mullsjö är lite giriga, går rakt på kassen. Och sen är man ju giriga här och kliver fram och då blir det straffar vid sig. Urberg med mål. Och så fram i tredje period när Mullsjö då skulle försöka komma tillbaka. Man gjorde ju det här. Bra distansskott. Och sen blev det ju öppet mål för Oliver Urberg och fastställdes slutresultatet då. Här 6-3 målet från Hedlund. Och då har vi ju en omgång ut som så här då. Storvreta vann också faktiskt med samma siffror som Växjö. Ja, en väntad seger för Storvreta. Det var väl egentligen två lag som var mer eller mindre klara för sina huvuduppgifter, men säkert en trevlig match där också. Ja, då tittar vi på tabellen då och ser att ja, det är helt klart nu då, väl. Ja, förlorar Linköping här och har sig så kan ju såklart AIK komma tillbaka om de vinner sina två sista matcher. Så att AIK ska ju inte ge upp på något sätt, utan nej, så är det kan hända mycket grejer. 6 poäng spelar man ju om och det är 4 upp, så det är klart inget som är avgjort. Ja, du får slutordet här, Stefan. Ja, vi får räkna lite. Nej, men det var väl en trevlig match det här och det är kul att se den här snabba innebandyn som Växjö ibland presterar. Otroligt imponerande. Mm, så är det. Med det sagt så tackar vi för i afton. Ha nu en fortsatt trevlig kväll.